Hej och välkommen tillbaka, det är jag som är Nick Agrian. Jag ska gå igenom likformiga och, äh, likformiga månghörningar den här gången. Eh, jag tror ni hade sån skala i matte 1a. Eh, men ni har bara såna längder då. Längd. En sida, längd på en sida. Den här gången så pratar vi ska prata om likformighet i en månghörning då. Här definierar jag likformiga. Likformiga månghörningar har samma form men inte nödvändigtvis samma storlek. Hur vet vi att det är, de har samma form? Då säger man att om du har en fyrhörning är, som ni ser här, den här, och vara bara lika, lika stor som den där, och även den där. Alla orangea där som jag gör nu. Och de gula eller gröna kanske, de är lika stora. Och eh, den där blåa vinklarna, de är lika stora. Om de är lika stora, det betyder att de är likformiga. Men sidorna behöver man, till exempel den här sidan blå som är jättetjock där. Kanske eh, jag kan visa den här. Det behöver man inte vara lika långa. Men det är viktigt att de måste vara eh, likformiga. Så eh, Skalan mellan, mellan dessa sidor är, ska vara likadana. Eh, definition har vi här. I likformiga månghörningar är motsvarande vinklar lika stora. Förhållandet mellan motsvarande sidor lika. Det finns en eh, här i er bok som jag ska använda. Eh, trianglar, vi ska använda dem mycket här. Oftast är det trianglar i uppgifterna. Det finns några som är inte det. Men oftast är det trianglar som vi ska prata om. Eh, man behöver inte veta allting. Till exempel den här som jag skriver nu, är lika stor som den där. Men det räcker att två vinklar är lika stora. Det räcker, då är de likformiga. Ni behöver inte ens veta de tre, den tredje vinklar om de är lika stora. Enligt definitionen av likformiga trianglar, om två vinklar i en triangel är lika med motstående vinklar i en annan triangel så är trianglarna likformiga. Om de är likformiga, eh, satsen säger A dividerat med B, alltså den här, dividerat med D, den där sidan, alltså den här sidan som jag ritar nu, dividerat med den här sidan, är lika med den här sidan dividerat med den där sidan är lika med den här sidan dividerat med den här sidan. Sida. Kom ihåg att jag har börjat med den mindre triangeln, alltså allihopa så här uppe, är den mindre, mindre och Den som är där nere är den större triangelsidan. Jätteviktigt. Eh, om ni börjar från stor, till exempel D, och sen går ni till A, se till att ni börjar igen till den är stor. Nej, förlåt. Ser du? Även jag gör det. F ska det vara. Dividerat med C. Så det är okej okay att man, man får börja med den stora eh, trängen, men ni måste börja där hela tiden. Okay. Ska vi ta, ta några exempel nu då. Här, beräkna längden av den med X markerade sidan. I figuren är lika stora vinklar samma färg. Så det betyder den här vinkeln och den där vinkeln är lika stora. Så gör vi så och den här vinkeln den där vinkeln. lika stora. Så två vinklar är lika stora. Det betyder att de är... Eh, vad heter det? De är likformiga. Hur vet man det? Om jag ska börja med x hela tiden, jättebra, att det, jag ska visa här att det går bra också. Att ni ska inte börja med x. Men jag börjar med x för enkelhetens skull. Så x dividerar med den här sidan Alltså 12 jag är lika med, jag har börjat med den stora triangeln, så jag ska börja igen med den stora triangeln. Så det ska vara 24 dividerat med 16. Sen multiplicerar jag båda med 12. Båda led med 12 så att jag befriar x på något sätt. Så har jag, om jag förenklar allting den här då, med 8 till exempel, den här blir 2. Den här blir 3. Och sen eh, så har jag 3 multiplicerat med 12 dividerat med 2. X är lika med. 12 dividerat med 2 är 6. Så har jag 3 multiplicerat med 6. X är lika med 18 cm om det är cm. Jätteviktigt med enheten. Den som jag har använt här är heter den, eh, att förenkla saker och ting utan att använda miniräknare. Därför att om ni använder miniräknare, 24 multiplicerat med 12 dividerar med 16 eh, dividerar äh, med 12. Här är jag nu, den som jag har skrivit här, skrev jag en gång till. Det blir jättemycket, du måste använda miniräknare för att räkna den här. 24, 240 plus... 240 plus 48. 288 dividerat med 16. Nu kan ni kanske, x är lika med, om ni delar båda med led med 2 och 144 Dividera med 8 så kanske det är lättare nu då. Utan min räknare också. Så 14 dividerat med 8 är 1. Och sen har vi 6 där, 64 dividera med 8 är 8. Så har vi också 18 cm, det är okej. Okay. Nu då. Jag sa till er att det går bra att börja med den lila, så har jag 12 dividera med x är lika med. Vad blir det? 16 dividerat med 24. Jag har börjat med den, li, med den lila triangeln. Eh, så, så att om jag ska ta upp X då, ekvationslösning, så har jag den här, blir det bara 12, är lika med 16x dividerat med 24. Så 24 dividerar en multiplicerar med 12. Alltså 12 äh, 24 där. Multiplicerar jag båda led med 24. Så har jag, vad fick vi? 24 gånger 12 är det 288. Är lika med 16x. Ni kan multiplicera använda naturligens räknare. men undvik gärna så, så gott ni kan. x är lika med 18 centimeter som vi har fått redan. Så det går bra men det är lite, mer, äh, det är lite krångligare att göra det. Jag skulle föredra att jag börjar där det finns X redan. En annan exempel. Ett annat exempel. I figuren DE som ni ser här nu DE, den här. Är, äh, det är parallell med AB. Detta innebär att triangel CDE ser C, D, E är likformiga triangel A, B, C. A, B, A, B, C. Okej. Okay. e triangel då, den stora triangeln. Beräkna längden av sträckan DE, varför är den likformig? Vi okay. får se, det betyder att den är likformig därför att de har den, de har samma här. Samma värld, samma, lika stora. Och de har den här. De har samma där. Samma, äh, lika, samma äh, vinklar. Till exempel, om jag ritar den här nu då. Den här är stor, stor triangel. Så. <här> om ni, <här> ni förstår vad jag menar, varför det blev så. Är det är lite svårt med min äh, penna just nu. Eh, och den liten ser ut så här. Det var lite bättre. Alltså det här är C, det här är också C. Så de är likadana. Den är likadan med den. Så. Och det här är D, det här är E. Okej. Okay. Den, den stora och den här, just det, den här också är lika stor som den där. Så vi har två två vinklar som är lika stora. Då är de likformiga. Eh, hela den där, hela, hela är den här sidan. Om det här är A, om det är B. Så AC är 119 plus 49 som ni ser där. 119 bara för DC och AD är 49. Så AC är tillsammans där då. Om det här är X och det här är 96. Så om vi börjar med X då, så har vi... Ja, den här är 119, förlåt. Så har vi X dividerat med den här, 96. Ser ni att jag har börjat med den lilla därför att jag vill ha x direkt uppe. Då började jag med den lilla, så det ska vara 119. Dvd med, vad blir det? 8, 6, 168. Så om vi multiplicerar båda led med 96, båda led med 96. Och det är lika bra kanske att ni ska använda räknare den här gången. Så om jag räknar det, så har vi 119, 119 multiplicerar med 96 eh, dividerat med 168. Och det ska vara 68. Och svaret x är 68. Oj, var är det min? 68. Om det är centimeter. centimeter. Jätteviktigt. Och Jag ska lösa alla uppgifterna. Jag har löst redan egentligen med två B. Eh, ni, är, ni, ni läser likadant. Så jag ska bara eh, lägga in i samma spellista då. Med den, den här. Så lycka till. Hoppas att ni lär någonting. Ha det gott.